New York, it's on. Nu är jag på Grönan och ska kolla på min barndomspolare, sjunga lite, Victor Wixell. Imorgon drar jag till New York tillsammans med Stay Hard. Häng med på äventyret. Kom. Fan, kul att se dig. Det är samma. För 5 år sedan. Ja, det var det att du skulle komma ut på scenen och filma. Och jag kom ut på mina rullskor. Jag är så fan. Jag måste se hur det syns upp i bilen. Jag skulle göra det på droppet. York. 24 timmar ska spenderas tillsammans med Stay Hard. Kommer vi good times. Planen är att utmana lite människor. Lite giveaways. Jag hittade precis min utmanare. Först den som äter upp slicen vinner en fet Woodward t-shirt. Som också kommer att släppas på Stay Hard. One rule. So like when you're finished, you gotta open your mouth. Oh, yeah. It will be gross as hell. Let's do it in the French so that we don't make a mess. Cheers, bro. Good luck. Good luck. 3, 2. Go! Fuck! Oh, fuck. Game time! Wait, bro! Oh, it's the finish line! Yeah! There we go! Woo! Yeah. That was hard as fuck. I thought I had you there for 1 second. Deep slice! I thought you did too. Hey! Winner! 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 Come on. Sick! Hell yeah. Hey, yeah. Thanks. Congrats, man. Winner, winner, chicken dinner. Lyckas han vinna över mig?